Det är ingen hemlighet att Roslagen och golf är en perfekt kombination. Här finns allt från mästerskapsbanor till enklare banor utan krav på medlemskap för den som bara vill spela några runder om året. Sommaren 2011 bjöd ett flertal av Roslagens golfklubbar in till en tävling där du oavsett kunskapsnivå var välkommen. Roslaget var det passande namnet på tävlingen. Tävlingen spelades över 4 dagar plus en gratis inspelningsdag på någon av de 9 banor som stod för arrangemanget. 18 hål varje dag, A- och B-klass samt foursome stod på programmet. De 3 första dagarnas tävlande ledde fram till finalen som spelades på Österåkers GK. Efter 4 dagars tävling kunde de bästa av de runt 100 golfare som var med under Roslaget ta del av ett prisbord som höll lika god klass som de banor som spelats. Förutom toppfina golfprylar hade Roslagets samarbetspartners även lyckats ta fram priser utöver det vanliga. Vad sägs om resor till The Old Course på St. Andrews, Ryder Cup-banan Celtic Manor i Wales och Chateau de Vigier i Frankrike? För den som vill få ut mer av golfveckan, kanske tillsammans med familj och vänner, går det förstås utmärkt att kombinera tävlingen med en veckas semester i det sköna Roslagen. Förutom de 17 grönskande golfbanorna bjuder Roslagen på spännande utflyktsmål i en fantastisk skärgårdsmiljö. Koppla av en stund på stranden, besök något av de gamla bruken eller shoppa i någon av Roslagens charmiga städer. Sommartid finns det även 500 olika evenemang att välja på. Eller varför inte njuta av en dagstur till Åland med Eckerölinjens härliga fartyg? God skärgårdsinspirerad mat och dryck serverade härliga miljöer finner du på många håll i Roslagen. Med 6000 bäddar inom räckhåll finns boende för alla önskningar och plånböcker. Missa inte att anmäla dig till Roslaget nästa sommar. Hitta nya vänner, knyt nya kontakter och sist men inte minst, spela några av de bästa golfbanorna som går att hitta i Sverige. Läs mer om tävlingen och det charmiga Roslagen på www.roslagen.se.